Jag älskar sång och musik, har gjort det sedan jag var liten pojke. Och utan att skryta kan jag säga att jag har många hundra vackra gamla salmer och så kallade läsarsånger i hjärtat och i tanken. Och det beror på den uppväxt jag har. Kommer du ihåg hur jag satt i farmors knä och hon sjöng för mig? De där psalmerna har följt mig. Jag ägnar ju stor del av mitt liv åt att resa runt i Norden, ha gudstjänster där sången och musiken har stor betydelse. Men så så är det så här. Att ibland har man sjungit en psalm eller en sång så många hundra gånger Så den nästan slutar sjunga inombords. Kanske kanske att jag tangerade den gränsen då det gäller en av de mest kända kristna sångerna, Pärleporten. Nu ska jag berätta för dig kort om hur den fick nytt liv för mig. Och Det är en sång som talar om påsken, egentligen. om vad Gud har gjort för oss i Jesus Kristus. Och Nu förflyttar vi oss till en påskhelg i vår vackra huvudstad Stockholm. Och Jag jobbade som en av pastorerna i den stora Philadelphia kyrkan vid Birkaplan. Och Det är torsdagskväll. Alltså helgafton, porten till den stora helgen. Och Vi har nattvardsgudstjänst, eller ett semanestund som det heter i kyrkan. Det var så fint. Det var många hundra människor samlade. Jag hade glädjen att leda den gudstjänsten. Såg människor komma i alla olika gångar, unga och gamla, gå värdigt och stilla under sång för att ta emot gåvorna, brödet och vinet. Och i den handlingen bekänna sig till Jesus Kristus. Då gudstjänsten äntligen var slut och jag var på väg ut på kyrktorget då kom en man och ryckte mig lite grann i rockärmen och sa du pastorn, bara en minut. Och jag vill bara säga inom parentes en minut. Det är ingen stor begäran då hela livet är ett enda kaos. Oj oj oj. Vi satt oss längst ner i kyrkan under läktaren och började dela livet med varandra. Jag tog av mig klockan kände jag ska vara närvarande. för en medmänniska. Då jag väl gick därifrån... Vi hade samtalat, vi hade sjungit någonting, vi hade bett tillsammans. Och då jag gick därifrån då får jag se att klockan har precis lagit över noll. Det är, vi är inne på långfredag. Natt mot påsk. Jag tittade på klockan. Då gick jag ner för de slitna stentrapporna ner i underjorden. Jag skulle åka tunnelbana söderut, hemåt. Jag kommer in i en ganska söndersliten kupé. Det brukar vara så såna där helgnätter. Det är mycket busliv och man tar till de sämsta vagnarna. Det är packat med folk, det är ganska mycket spritång och det är ganska stökigt. Vi får en plats in till fönstret och vi hinner bara åka en station till Odenplan. Så kommer det in tre grabbar. De har med sig en plastkasse som verkar vara deras gemensamma egendom. Det skramlar betänkligt. Men de är inte berusade, inte otrevliga på något sätt. De tränger sig ner bredvid mig och plötsligt så är pastor Helmner som en, en, en sill, nästan en sardin tryckt in mot, mot glasrutan där och de runt omkring mig. De plockar fram innehållet i kassen, de bjuder varandra, de är fina kompisar. Och vi åker ett par tunnelbanestationer till. Vi är alldeles under Söderns höjder. Då plötsligt den där sången blir tolkad för mig på ett vackrare och mer känsligt sätt än jag någon gång, varken förr eller senare, har hört den framföras. Grabben som sitter mitt emot mig, nitad skinnjacka, tuffa tatueringar. Han ser faktiskt ganska härjad ut. Han har just tagit flaskan, och han tar den från munnen. Och, och plötsligt, det är precis som att han är lite frånvarande, sakta sjunker flaskan ner i knät. Han får något vekt drömmande i sin blick. Det är precis som att han är långt, långt borta. Och jag tänkte, var började din resa egentligen? Och så börjar han, alltså under jordisk färd, natten mot påskhelgen. Så sitter han med flaskan i handen och så börjar han sjunga vers nummer två på pärleporten. Och det var precis som om han berättade hela sitt liv för oss med de där sångstroferna. En gång, som en jagad duva, som en sårad gjort jag var. Men ett djupt förkrossat hjärta Jesus ej förskjutit har. Vilken beskrivning av en liten människa som känner sig som ett jagat villebråd och som längtar efter frid. Och så kommer kören. Den känner nog du igen som lyssnar på mig nu. Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig. Och då han sjunger det så känner jag nästan rent fysiskt vilken kraft det är i det här budskapet som jag har ägnat mitt liv åt att predika. Budskapet om Jesu försonargärning. Han sitter där på underjordisk nattlig färd och sjunger om kraften i Jesu blod. Det blir alldeles tyst i tunnelbanan. Det är packat. Det är överfullt med folk, men plötsligt är det alldeles tyst. Och hans stämma tystnar. Och han sitter stilla någon halv minut. Så tar han upp samma vers en gång till. En gång som en jagarduva, som en sårad gjort jag var. Men ett djupt förkrossat hjärta Jesus ej förskjutit har. Han sjunger kören om Jesu blod. Och så är det återigen tyst. Jag som var så berörd av atmosfären in i kyrkan, så jag grät där jag stod och delade ut nattvardsgåvorna. Jag kände plötsligt Guds närvaro, doften av helighet ännu starkare där nere bland spritångorna än uppe i kyrksalen. Det var en sån förtätad atmosfär. Och plötsligt sjunger han samma vers en tredje gång. Jag ska berätta vidare alldeles strax.